Idag ska vi titta närmare på våran modell som heter SK8500. Det här är en 4K-tv i vårat Super UHD-segment. TVn har en så kallad IPS-panel med en nanocellteknologi, vilket betyder att du får väldigt bra flyt i bilderna, men också väldigt, väldigt bra färger. Dessutom så kan du sitta vart som helst i soffan. Varken sen du sitter rakt framifrån eller långt på sidorna så får du samma upplevelse. TVn har också någonting som kallas för Full Array Local Dimming. Det här gör att du får en väldigt, väldigt bra svärta i bilden, men också väldigt bra kontrast i bilden. Vilket är perfekt när man sitter hemma och tittar på film till exempel. Är det så att du tittar mycket på film och serier så är HDR väldigt, väldigt viktigt. Den här TVn, den har stöd för de absolut flesta HDR-formaten som finns ute på marknaden idag. Är det så till exempel att du tittar på Netflix eller något liknande, så skulle jag säga att det här är den perfekta TVn. Att den här TVn har en bra bildkvalitet, det kan vi väl ändå vara överens om. Men bilden, det är ju faktiskt bara halva upplevelsen. Den andra halvan är ljudet. Den här TVn har stöd för Dolby Atmos, som gör att du får ett fylligt och tredimensionellt ljud. Många andra TV-apparater på marknaden idag är avancerade och ganska svåra att hantera. Det behöver du inte oroa dig för med den här TVn. Vårt menysystem som vi kallar för WebOS, tillsammans med vår fjärrkontroll som vi kallar för Magic Remote, så blir det här väldigt enkelt för dig. Spelar du mycket så vet du förmodligen att lågt input-lag är väldigt viktigt. Den här TVn har under 15 millisekunder i input-lag. Och dessutom så har vi stöd för 4K HDR Gaming.